Mina kära elever, idag ska vi lära oss om den demokratiska styrkedjan, det kretslopp av folkets ord som i slutändan blir makt och kommer tillbaka igen. Allting börjar med folkets röst som sker var fjärde år, om inte nyval. Nyval har utlysts. Därefter kommer vi till ett beslut om riksdag, den som består. Vakna nu för helvete! Har du klar läxan du skulle ha klart idag? Ja? Fram med läxan, får jag se läxan? I have it right here in my book.